Hej Mika! Du lät tjej. Hej Mellegumman! God morgon hjärtat! Hon har ett hjärta på hennes panna. Hon är så söt, jag down. Ja, god morgon världen. Idag är det söndag. Och nu är det dags för frukost. Alltså vi äter nyponsoppa till frukost. Hashtag old times. Känner som fem igen. Så himla gott. Man sa alltid att det här är isberget i all nyponsoppa. Nu sitter jag och mamma i bilen på väg till Biltema och Maxi. Jag skulle bara handla lite små saker. Ja. Nu är vi home from Le Store och tänkte laga lite mat. Mamma ska göra någon sån här champignon-pasta-grej. Det är asgott. Så taggad det är. Woohoo! Det är 17 grader idag. Oj. Helt okej. Modern Family. Go ask Alex. Therese! Bästa youtubern. Men fan vad hon skriker. Stopp! Nu är ute på en promis med de här. Och så vi träffade världens sötaste hund. Alltså det var en liten blandra. Så den var så himla söt. Och Melly brukar ofta skälla på alla hundar. Hon är en liten diva, så hon gjorde det. Men sen då fick de så här prata och då de var typ, eller så här, det gick bra. Så det var asskönt. Det blir så jobbigt när man går och så ska hon skälla på alla. Det blir så pinsamt. Men det är faktiskt bra. Den var jättesut, Bobben. Jag har aldrig sett den för. Hur gud som helst. Kolla alla löv. Kommer jättemycket nu. Det är ändå ganska skönt ute. We all became friends. As we learned how, and when I come home, they'll be dead proud of me. I love and a flag that I had trust. I kicked in the door. Nu är vi på väg till min stuga, eller våran stuga. Vi ska äta middag där och sen ska vi bada där. Sen ska vi föra hem och sova och sen är det skola imorgon. Ja, vad ska man göra? Det händer ju varje vecka. Vad fan? Your fave bitch has arrived. Hey! Hey! God, I'm fine. Hey! Hey, Mille! Kom hit. Hello. Ja, vi står med. Ja. Hej! Hej! Okej. Så jag att vi köpte ramslök. Hur som helst, ni såg det i vloggen när vi gick på stan. Men det här har vi gjort nu, eller jag har gjort det. Ramslöks... smörbröd. Alltså tänk er vitlöksbröd fast med ramslök. Alltså det är så jävla gott. Oj. Och så hämmer man dem i ugnen. Och sen blir de så, så goda. Mycket godare än vitlöksbröd faktiskt. Och ni vet ju gott vitlöksbröd är. Men nu är vi i alla fall i stugan. Alltså ni måste se this view. Jag tror jag visar den för men. Åh, den är så fin. Där har vi badtunnan fast den är inte klar än. Vi ska ju ha som en trall runt om, som det kallas. Typ en träram och sådär. Men den har vi inte gjort klart än. Eller pappa har inte gjort klart den än, typ. Så därför ser det ut som den gör just nu. Det är typ så här frigolit runt om. Men den går ju att bada i ändå, så det gör inget. Nej, men jag har redan sett min stuga. Jag har visat den i min Umeå-vlogg.
Så vill ni se bättre hur den ser ut så får ni kolla där. Det här är jag måla. Det var typ så här grå och brun innan. Titta här. Utsikten i vardagsrummet. Oj. Nu ska vi äta... Vad heter den? Friterad kyckling. Och nu filmar jag på pappas mat för mitt hus här. För jag var lite sen. Jag glömde så. Jaha! Trodde du menar gårdfjäll? Fancy! Snyggt. Just det, här är... Här är bröden. Hej på er! Jag måste be om ursäkt för jag har glömt att vlogga på ett tag nu. Men det som har hänt sen middagen är att jag och Jonte var ute på en promenad med hundarna. Och så periskopade vi. Och sen efter det så gick vi och badade badtunna. Och nu är det jättemörkt här! Det som lyser där, det är badtunnan. Där har vi utsikten, älven och där ni vet. Det gick fort för dig. Jag vet inte börja. Jag har inte glaset! Nu är jag på väg hem med brorsan. Hej på er. Nu är jag hemma. Nu är det dags att sova. Jag är så trött. Tycker synd om mig själv för jag har ont i huvudet också. Som vanligt. Men vet ni förresten, i helgen... Nej. Ja, i helgen gick jag och köpte glasögon. Jag vet inte om jag sa det. Men häromdagen var jag på synundersökning. Och det visade sig att jag hade ett litet brytningsfel i mina ögon. Så jag kommer skaffa så här... alltså bilglasögon, tv-glasögon, sitta längst bak i klassrummet och läsa på tavlan glasögon. Så här. Alltså jag ser dåligt på långt håll. Så ibland kommer jag ha glasögon. Och det känns bra. För då kommer jag se mycket bättre, för jag har sett så himla dåligt. Och jag tänker att det kan vara en orsak till min ständiga huvudvärk. Så om jag får glasögon kanske det åtgärdas. Så det vore så himla skönt. För jag är så less på det här. Alltså jag har så ont. Alltså. Så här. Om någon vet vad det är så please säg till. För jag vet inte fan om det är migrän eller vad det är. Alltså det är ofta så här runt ögonbrynet. Och så går det ofta ut i kindbenet. Och runt tinningen så här. Oftast på en sida. Ja, men jag tänkte bara tacka er så mycket för att ni har kollat på min vlogghelg. Jag hoppas ni tyckte den var rolig. Om ni tycker om mina vloggar så se till att göra en tummen upp. Och tycker ni om mina videos så prenumerera. Tack så mycket för att ni har kollat och ha en fortsatt en trevlig dag, kväll, natt när ni ser det här. Och så har det som ni ser jättebra så ses vi nästa söndag. Love you so much. Hejdå!